Vegeta, vad var det du röstade på nu i valet? Det är väl uppenbart, det är ju Ulf Kristersson och Moderaterna. Hur kunde du göra det? Nu stödjer du ju rasisterna med SD-erna, vad håller du på med? Jag ska visa här nappen varför jag stöder dem. Kolla in hans vader, kolla bara! Åh herregud, aah!